Här kan jag inte göra någonting. Jag bara sitter här i väntan på förflyttning. Himlen släpps verkligen inte in här. Det är en låda runt om fönstret och ett tak ovanför fönstret. Så dagsljus kan inte ens nå fönstret. Ovanför celldörren hänger en signaldumpare. Så det är ingen idé att ens försöka smuggla in en telefon. Signalen skulle dumpas. Man räddar ju världen från oss. Vad kan man göra? De grep mig den 23 januari 2018 i Sankt Petersburg på Pulkovo flygplats. Runt omkring mig i vänthallen fanns några män vars uppförande skvallrade om att de inte skulle flyga någonstans. En handfull personer omringade mig och en medelålders man i rutig skjorta ställde sig framför mig och visade upp sin bricka. FSB Major Karpov, varsågod och följ med oss. Jag blev förvånad och frågade vad det gällde. Ta hans telefon, hörde jag bakom mig. Jag löd och kopplade ur hörlurarna från min smartphone. Fattar du nu vad som händer med dig? Sa en av FSB-gubbarna. 2 timmar senare. Nej, jag fattar ingenting. Det var en kille här förut som inte heller fattade någonting. Sen så ramlade han och så fattade han allt på en gång. Garvade de. Hotar ni mig? Frågade jag. Nej, vi bara berättar hur det kan gå. De satte på min mobil och började läsa sms. Kolla samtal, kontakter. Mitt kazakiska pass och ID samt flygbiljetten tog de ifrån mig. ID-handlingarna fick jag aldrig tillbaka. Jag befallde stiga ur bilen och ta ryggsäcken från skuffen. Det var svårt att göra det i handbojor. Jag fick se en skylt där det stod sjukhus nummer 26. Ett helt vanligt sjukhus i katastrofskick. Lång kö till receptionen. Men ganska snart så dök det upp en doktor från sjukhusledningen och jag togs emot förbi kön. I receptionen så meddelade de att jag måste undersökas akut och eftersom jag är utländsk medborgare så föreslog de att jag skulle betala för undersökningen själv. Du har ju mycket pengar, garvade de. Att göra medicinsk undersökning innan tortyren blev FSBs nya rutin. Det fick jag veta senare. De vill alltså inte att man ska dö under deras förhör. Min telefon ringde. Vem är det som ringer dig? Jag vet inte. Kanske min fru. Det är ett ukrainskt nummer. Det var en retorisk fråga. Han är frisk. Det syns ingenting på röntgen, rålade en av FSB-gubbarna. Vi gick ut. Och utanför så väntade en maskerad man vid bilen. Koppla honom bakifrån, beordrade de honom.
Mina händer vreds bak och handbojorna sattes på. Jag knuffades in i minivanen. Den maskerade mannen drog en mössa över ansiktet på mig och tryckte mitt huvud mot sina knän. Jag försökte flytta bort mössan från ansiktet för att andas, men han tryckte ner mig igen och slog mig 2 gånger i ryggen. Sen lyfte han upp mig och bet ihop tänderna hårt så att de inte skulle åka ut ifall om han slog mig i ansiktet. Krampa inte, jag har inte börjat än, sa han och tryckte mig tillbaka. Jag var helt panikslagen och sa att jag inte fattade någonting. Och då fick jag min första elchock. Jag var helt oförberedd och det gjorde väldigt ont. Jag skrek och hela min kropp sträcktes ut som en sträng. Den maskerade mannen befallde mig att inte krampa och kolla käften och fortsatte att utsätta mig för elchockar. Först i benet, sen i handbojorna, ibland i ryggen eller i bakre delen av huvudet. När jag skrek efter dem till munnen på mig och hotade med att tejpa igen den. Jag försökte att inte skrika, men ibland kunde jag inte hjälpa det. Jag gav upp nästan direkt. Efter 10 minuter. Säg vad jag måste säga och jag säger allt, skrek jag, men tortyren upphörde inte. Deras hot lät mycket trovärdiga. Jag trodde att de skulle verkställa dem om jag gick med på det de ville. Jag gav upp. För annars skulle det sluta illa. Jag vet inte om jag gör rätt när jag skriver detta. Spåren av elchockerna försvinner medan utredningskommittén inte gör något. Inga mer spår på bröstet. På benet var det 33 för några dagar sedan, nu är det bara 27. Jag har aldrig tänkt tanken på att jag skulle kunna, på att jag skulle kunna bli torterad. De ställde frågor och om jag inte kunde svaret eller om mitt svar inte motsvarade deras förväntningar fick jag elchocker. Tänkte jag för länge, tog för lång tid på mig att formulera eller glömde vad de sa, fick jag också elchocker. Inga kafferaster, slag, fråga, slag, svar, slag. Och hot. Nu ska du gå ut i kylan. Vänta, bara lite el i testiklarna först. Vill du det? Alla dessa frågor och hot uttalade en människa som heter Bondarev. Den maskerade mannen var mer intresserad av vad som hände med min kropp. Det var han som slog mig i olika kroppsdelar, vred armar, nacke och så vidare. Jämfört med elchocker kändes knappt vanliga slag, men de gjorde att jag såg vitt. Varför ylar du? Jag har inte gjort någonting än, undrade han. Det var så förnedrande. Jag kände mig hjälplös och försvarslös. Jag tänkte att om jag spelar enligt deras regler så kanske jag slipper åtminstone ta ont. Men ont fick jag hur som helst. Vissa frågor hade de inte heller något svar på. Var är vapnen? Vilka vapen? Du vet allt, var är vapnen? Bondarev vill inte lugna sig. Tala bara om för mig vad jag ska säga, skrek jag och hoppades på att bli skonad, men ändå fick jag elchocker. Den maskerade mannen slog mig på olika delar av kroppen, handbojorna, nacken, bröstet, mellan benen. Men högra benet var lättast för honom att nå. Bondarev gav mig en elchock i huvudet
samtidigt som den maskerade mannen gav mig en i benet. Okej, nu ska du upprepa efter mig, sa Bondarev. Sen rabblade han upp alla punkter som han skulle ta upp i min berättelse. Det var en lång lista, så jag glömde det som han sa i början. Då gav han mig ännu värre elchocker och upprepade sina standardhot om att slänga ut mig i kylan, ge mig elchocker i testiklarna. Varför är du ihop med din fru? För att jag älskar henne. Vem umgås din fru med? Jag vet inte. Någon knullar din fru och du vet inte vem. Vissa av deras frågor var extra förnedrande. Lösenordet på din dator. Jag försökte minnas, men fick elchocker. Jag mådde dåligt som aldrig förr och ville absolut inte att de skulle läsa brevväxlingarna med min fru och mina vänner. Jag kunde inte förstå hur de här människorna kunde sitta här så lugnt när de utövade så fruktansvärt våld. Hur många utredningsprocedurer har du förberett oss för oss idag? 5, frågade en av FSB-gubbarna samtidigt som han bläddrade bland foton på kvinnor i sin smartphone. Telefonen hade han tagit in i förhörsrummet och bröt därmed reglerna. Han bläddrade fram till ett foto med Putin med svart bakgrund och klotter. Jag fick intrycket av att rent politiskt är de illa bevandrade. De försökte ju identifiera mig både som rysk patriotisk antiputinist och ukrainsk nationalist. Vad gjorde du den 5 november? Jag packade min ryggsäck. Varför bestämde du plötsligt att flyga den 5? Jag flög med utvecklingsteamet till Cypern på semester. Det hade vi planerat sen i somras. Du ljuger! Så fortsatte de att tortera mig. Vad fan gjorde du i Kiev? Och sedan slag, elchocker. Att jag kunde vara på semester med min kära fru ville de inte tro på. Och enligt dem skulle jag, en sån antifa, vara rasist och ukrainsk nationalist. Men de var åtminstone kapabla att lära sig mitt namn. Dygnet efter tortyren blev rikt på socialt umgänge. Jag fick lyssna på åtskilliga människor, de flesta var FSB-medarbetare. Det var inte jag som startade dessa samtal, några pågick utan mitt deltagande, de pratade med varandra. Samtalen med mig var märkliga. Det ställdes någon fråga till mig och jag gav något banalt kort svar. Och gav jag inte det så försökte de övertala mig genom att säga något i stil med: det här säger jag privat, utan protokoll. Jag visste inte ens varför de använde protokoll eftersom frågorna inte gällde något särskilt. Men mina svar var inte ens intressanta för dem. De ville svara själva. De ville prata ut. Varför just med mig? Jag vet inte, men det är möjligt att de i mig såg sin politiska motsats. De behövde inte kritik, snarare tvärtom. De försökte övertyga sig själva att de hade rätt. Förmodligen har de inre konflikter och därför skulle det behövas en telefonstödlinje för FSB-anställda. Men vikterna i deras samtal skulle chockera. Då och då kom majoriteten på tapeten, alltså folket. Jag kunde aldrig tro att en säkerhetstjänstrepresentant skulle säga något i stil med: folket, de där lortiga, de fattar ingenting. De är inte bildade, det är bara medelklassen som fattar något. Jag försökte hitta var klassgränsen går och nämnde att genomsnittslönen i Sankt Petersburg ligger på 50 000 rubel.
Då fick jag som svar 50 000. Vad kan man göra på 50 000 idag? Hyra lägenhet och köpa mat. Men ändå drog de denna medelklassens gräns. Alla de där fattiglapparna tänker bara på vad de ska äta. Om de går ut på gatan för att protestera är det bara för att de inte får någon lön på fabriken och för att de inte har någonting att äta. Så fort de får matpengar går de hem från gatan. Det är bara medelklassen som fattar, de som får 150 000 och uppåt. Sen snackar han om att folk med sådana löner lever gott och är nöjda med allt. Mig räknar de till denna medelklass. Även om det finns demokrati i det här landet tror de inte på den. I samtal mellan varandra var den nationella frågan högaktuell, precis som i samtal med portvakten. Är han ryss? Enligt rykten var FSB-personalen inte så förtjusta i att tortera ryssarna. Ofta fick de göra det ändå, vilket gjorde dem besvikna. När det gällde antifascisterna var de intresserade av veganism. Är han vegan? Är du vegan? Eller är du normal? Och så pratar de om extremismbekämpningscenter. Kortare sagt E-center, FSBs eviga rival. Den ena FSB-gubben nöjde sig med ett par giftiga fraser om den intellektuella begåvningen och nyttan av E-centers medarbetare. Den andra tänkte bredare. Titta, barnporr är ju omoraliskt. Och det är ett brott. Så de som lägger ut det på internet sätts i fängelse. Och hakkors. Inget särskilt som man ska sättas i fängelse för. Men det finns en lag om hakkors. Så man måste bura in dem också. Men att leta efter nazisterna är jobbigt och smutsigt. Men på internet finns det gott om hakkors. Så det är, då är det lätt att gripa dem. För att Center C anställda måste vara sysselsatta med någonting. Men det finns inga fall. Och de har ju likadant som vi redovisning och planering som de måste uppfylla. Det var någon sorts dikotomi. Tveklöst associerar de sig själva med den starka staten. Men samtidigt, enligt deras egen klassbedömning, befann de sig snäppet under medelklassen och kunde inte påverka politiken. De var bara instrument i någons händer och det gjorde de vemodiga. Det kändes direkt i deras samtal med varandra. Samtidigt var de patrioter, men maktens patrioter, inte rikets. Här kan jag inte göra någonting. Jag bara sitter här i väntan på förflyttning. Det är tak ovanför fönstret och en låda runt om fönstret. Så dagsljus kan inte ens nå fönstret. Himlen släpps verkligen inte in här. Ovanför celldörren hänger en signaldumpare. Så det är ingen idé att ens försöka smuggla in en telefon. Signalen skulle dumpas. Man räddar ju världen från oss. Vad kan man göra?